Vi ska analysera deltävling 4 i Melodifestivalen 2024. Vad var bra med låtarna? Vad var konstigt med låtarna? Vad kan bli bättre med låtarna? Och varför fick Danny mest röster? Eskilstuna var platsen och Eskilstunas stolthet. Kent fick ju med en låt också i form av Gravitation när Björn Gustafsson sjöng den. Det är så det ska vara. En av de absolut bästa låtarna från Kent tycker jag. Vi börjar från början med Albin Tingvall som sjöng Done Getting Over You. Jag tycker att det här var faktiskt kvällens bästa bidrag. Och varför det? Jo, han har en väldigt trygghet på scen. Han är väldigt säker. Jag tycker dekoren, alltså färgerna bakom den här regnbågsblåa grejen, den matchar faktiskt låten på ett ganska behagligt och skönt sätt. Det kan bli för mycket ibland med för mycket färger, men jag tycker de har liksom fångat det på ett väldigt trevligt och mysigt sätt liksom. Jag tycker däremot att jag skulle vilja liksom poppa upp det lite grann i hans performance. Han är trygg och säker och sådär, men jag skulle vilja ha ännu lite mer energicitet, lite mer sprudlande, lite mer glädje faktiskt i det enkla. Så tror jag att den här låten skulle kunna bli riktigt, riktigt bra och slåss om final, ja, alltså vinsten helt enkelt. Sen kommer vi då till Lia Larsson som sjöng 30 km i timmen. En hyllning till Epadunkens låga hastigheter. Och så här, jag tycker att det blir lite, liksom lite för hårt för mig det här. Hon är glad och härlig på scen, men liksom KMO, det blir väldigt liksom hårt. Ska det vara hårt när det är epadunk? Det kanske ska vara det. Det kanske jag som har missat den här stilen. Jag skulle vilja ha lite mer även här. Att man maxar på det lite mer glädje kanske. Och tar det till en lite lättare nivå. Istället för att det ska bli så himla nästan metalligt i refrängen. Eller inte refrängen, ni fattar, när de sjunger KMH där, kilometer i timmen, ja. Men i alla fall, så att lägger man på den liksom, det filtret att ge det här lite mer kärlek kanske, på det rätta sättet. Alltså sprudlande glädje, eufori, liksom en hyllning mer, så tror jag att det skulle kunna bli lite vassare. Sen kommer vi till låt nummer 3, It's Not Easy To Write A Love Song med Dotter. Dotter tycker jag är otroligt trygg och säker i det hon gör. Hon har ju en väldigt inarbetad teatral liksom, tanke i det hon gör. Och det tycker jag man ska ha, men jag kan tycka att det blir lite för mycket här. Det är mycket som fokuserar på det och jag tappar lite grann i faktiskt det hon säger. Jag hör inte riktigt låten, alltså texten faktiskt. Så jag skulle nästan vilja att hon alltså, var lite mer framåtriktad. Och som jag förstår det så är det inte, det hon menar är att det är inte så himla lätt att skriva en kärlekslåt. Och det är inte det längre för att alla typer har ju redan gjorts av kärlekslåtar. Det är klart att det finns chans att skriva kärlekslåtar igen, men ni fattar, det har gjorts många gånger innan. Kanske det vanligaste ämnet av allt, vilket blir en stor utmaning. Och nu skriver hon om att skriva en låt, vilket är en skön liksom vinkel på det. Det uppskattar jag jättemycket. Alltså man tänker lite grann vid sidan om kring sitt låtskapande och texten, att man ser det från ett annat håll och zoomar ut och zoomar in och sådär. Coolt. Men det är också lite hårt här liksom. Jag ska vara lite mer direkt kontakt, lite mer glädje även här. Det är mycket glädje idag. Jag tycker det är viktigt. Och nu kommer vi till Scarlett som framför låten Circus X. Nu tar vi detta med teatralt uttryck hela vägen. Fullt med maskering, alltså masker, teatermask säger man ju, ja, smink, ni fattar, ja. Och så går vi in i den här långa naglargrejen och liksom jobbar verkligen liksom med de här meme-grejerna när vi sjunger. Och jag tycker så här, de säger att de sjunger metal också, vilket är ganska intressant. Jag hade inte kanske kategoriserat detta som metal. Jag hade kanske mer döpt det till någon form av teater, hård, stenhård, modern rock kanske. Spelar ingen roll. De säger att det är metal, då är det metal för dem. Inga konstigheter alls. Jag upplever att det här är, ska man nå ut med det här budskapet, så måste man vara supertydlig med vad är det man vill faktiskt förmedla. För det är någonting som ska förmedlas. Men i min värld blir det lite grann, okej, vad är det som ska förmedlas nu? Vad är det som ska förmedlas nu? Det är väldigt mycket saker samtidigt. Mycket färger, mycket smink, mycket naglar. Och jag blir lite så här, det är nästan för mycket för att förstå vad är det de vill säga här. Och jag kanske tar detta till en ganska så här grundnivå nu, att så här, vad är det du vill berätta med din musik? Men för mig är det viktigt, och för mig är det också viktigt att du hör texten, att du förstår, okej, det är det här som den här personen vill berätta om. Banalt kanske, men det är för mig grunden, och jag tycker inte riktigt att det kommer fram här. Så jag skulle vilja att man liksom kanske överdriver ännu mer, så att vi verkligen förstår, vad är det Scarlett vill berätta? En sång om sommaren, Lasse Stefans. Äntligen kommer bidraget. Någon i min närhet sa, ja, nu kommer rockbandet.
okej, okay, det kanske inte är rockband, dansband. Någonstans behöver det vara ett dansband med. Jag tycker det finns glädje i dansband. Det glöms ibland bort att det finns väldigt mycket glädje i dansband. Och vad är det för fel med att stå i februari, mars, vad är vi någonstans? Februari är vi, ännu så länge. Och liksom berätta och tänka på sommaren, det varma, det härliga som händer då. Alltså, det är härligt, jag kan uppskatta det. Det är ju ett typ av bidrag som kanske är väldigt, väldigt sällan vinner och kanske också ganska sällan går vidare ett steg. Jag tycker de har ändå en plats i det här på något sätt. För att det är i det allt det hårda, allt det teatrala, i det allt det mäckiga och bla bla, så kan det vara skönt med ett enkelt, återigen, budskap som förmedlas genom glädje. Och det tycker jag faktiskt Lasse Stefans gör. Så att all cred till dem, det trodde ni inte va? Men också att... Ja, sen blir det lite stelt kanske när man står så här stilla och spelar lite fint och så här rakt upp och sjunger och ner. Men då vill man liksom verkligen låta musiken tala. Och det finns någonting fint där också. Men vad var det nu som Danny gjorde så speciellt och unikt den här gången? När du skriver musik på din dator, då kanske du använder en sån här, en Presonus IO Station 24C. Därför att den har ett inbyggt ljudkort och en controller för ditt musikprogram och du får ett musikprogram på köpet. Men det kan också vara så att man upplever lite svårigheter när du håller på med musikproduktion. Man kanske fastnar i mixningen eller produceringen eller någonstans i utgivningen för att man vet inte hur man ska få ut musiken överhuvudtaget faktiskt. Det finns coaching att få. Jag kör ibland med Skype faktiskt, alltså videosamtal. Och då kan det vara så här att vi går in direkt i ditt program och så säger, det här håller jag på med just nu, säger du. Och så, okej, tänk på de här sakerna. Det låter så här, så här, man delar skärmar och det fungerar väldigt bra så här modernt 2024 över videoskärmar nu för tiden. Så att gå in här i beskrivningen, för där finns en e-postadress. Jag kan också säga den, för den är info@iwm.se. Så kan vi boka in ett videosamtal där vi går igenom din musik så att du kan bli bättre, så att fler kan lyssna på din härliga musik. Dags för Danny. Varför fick han mest röster? Jo, men jag tycker att det är ganska uppenbart ändå. Han är väldigt populär, Danny Saucedo. Och med all rätt faktiskt, han har verkligen, han har hållit på länge. Han är trygg i sin sceniska person. Han har ju liksom i lite olika typer av låtar haft olika energi och höjd i dem, som det kan upplevas lite skakigt ibland tycker jag. Men här så hittar han en trygghet i det, låten passar honom perfekt. Men jag är förvånad över en grej. Det är just stilen som har blivit här, alltså den här EDM 2011 stilen som har kommit tillbaka. Det här rimmar lite grann med det han gjorde väldigt tidigt i sina första hits. Alltså Tokyo, eller If only you could see that I'm hurting, eller vad nu texten är. Det är lite samma stil som detta och jag är lite förvånad. Jag trodde det mer skulle handla om en mer svängig EDM-stil. Alltså inte som Dandy Dansa kanske, men mer det moderna i det. Men han gör det väldigt, väldigt bra. Och han har naturliga hookar i de här. Eller vad nu var. Och det där är saker som lägger sig direkt i ens undermedvetna. Att åh, nu är det skönt igen när han sjunger sina hooks. För att det känner vi igen, vi har hört det förut. Och ja, man kan ofta vila de grejerna. Så jag kan förstå att han får mycket röster här. Och jag tror också i och för sig att han skulle kunna framfört en annan typ av låt. Och det hade nog gått lika bra också. För att det är mycket fans som röstar på honom. Och med all rätt kanske. Tycker du att den här kanalen är trevlig? Ja, men skicka då en tumme upp. Det hjälper mig jättemycket. Och här nere i kommentarsfältet så kan du skriva så här: Isak, jag förstår inte vad du menar med det här. Du pratar så konstigt. Eller Isak, jag fattar nu för att jag har testat den här grejen. Ja, men jättekul. Det kan du göra om du vill. Sen när du prenumererar också så missar inte du nästa analys som kommer ut. Den här videon innehåller lite info kring den här IO Station-grejen jag pratade om förut. Och den här handlar ju om Melodifestivalen för några veckor sedan. Så att kolla gärna in dem. Så ses vi i dem eller i nästa film. Ha det gött. Hej.